Pipfågel. Eller måsare då. Eller vad är det? Det är flera stycken. Hade det varit måsar så hade vi sett dem. Ja. Och då har låten inte riktigt så heller. Nej, men det är inte samma som pipfåglarna. De har ett annat ljud. Amo, amo. Du behöver inte gå ner dit. Amo. Du behöver inte gå dit ner. Leden går över snön. Jag har inte sett den än. Ja, där är jag. Det måste vara något. Är det glador? Nej. Jo. Är det? Ser ut som glada, va? De ska du nog inte ge dig på, Anna. Hotad djurart, vet du, gumman. Jag tycker inte hotad nog. Nej, jag ska hota den lite. Precis. Det är helt korrekt, den är hotad. Av alla. Den stenen sitter han också. Tror de är inte glada för att vi gör det, så de bor där. Tror jag säkert. Ja, det är jättehärliga på oss. Vi är snart borta. We get it. Oj då, där du. Oh. Den. Jag filmar hela tiden. Djupt missnöjd. Jag gillar att jag filmar. Ja, du tar bägge nu, eller? Ja. Det finns en fördel av huvudkameran. Ja. Man kan följa någonting så. Amö. Amö, ska vi kåla till dig med rollellernas namn? För jag har mer snö bortåt. Och de här gladorna kanske blir, jag tror det är glada. Ser så ut som det. Jag kollar upp det. Jag har fått ganska bra videofot på dem. När de fäller ut vingarna. Man kan se dem. De ser ut som rovfågel. Ja, faktiskt. Hoppi. Så nära har vi inte varit dem tidigare. Här är det jättenära. Nu hade jag önskat att jag hade bättre objektiv. Ja, jo. Zoomobjektiv här. De är så missnöjda. De ja. Är så missnöjda. Ja, jo. Vi ska låta dem vara. De har ett bo här.